Hejsan, softis. Hej. Ja, morgonpigg. Ja, jag hörde. Kaffe gott. Ja, morgonpigg. Ja, en valros. Idag ska vi bygga du, eller vi ska inte bygga. Du har gjort redan Arboreal Extractor 64 stycken. 16. Jaha, tyckte du sa 64. Tyckte du sa, ja, jag, nej, jag det, det tror jag inte vi behöver. Nej, jag ska bara mörda den. Nej, inte i alla fall. Bank. För det här kommer stå bara götta sig av sig självt här sen. Ja, just det. Det vi ska göra med den här är att den här kommer att suga ut resin ur träd. Ja. Och, av resin kan vi göra rosin. Och det vi använder rosin till är att vi kan spida upp våra spawners. Ja, det, precis. Det kommer bli awesome sauce. Och det är inte bara det vi ska speeda upp dem med heller. Nej, vi ska speeda upp dem med Keanu Reeves. Keanu Reeves ska vi ha, ja, precis. I speed med Sandra Bullock. En liten burk ska vi ha honom. Ja, just det. Som är sån här Easy Villagers burk. Ja, precis. Keanu Reeves i burk, det blir nästan som, vad hette han i Brunsås? Ja, vad hette han som var i Brunsås, ja? Kjell Bergqvist i Brunsås. Just det, så det. Det fick ju faktiskt vi fanart på. Jajamän, det var riktigt fin fanart. Om ni vill göra en ny fanart med Kjell Bergqvist i Brunsås, så kan ni skicka in det till mig på Instagram till exempel. Ja, precis, det är bara att skicka på. Ja, så kan vi visa upp det i video. Riktigt, ja, skulle vara riktigt trevligt. Jag såg också nu att jag kan introducera en sån här Warpstone som vi har i vårt inventory nu som vi gjort. Vi har två nya grejer i inventoriet. Dels är det Warpstone som man kan använda så här. Man spänner den som en båge. Whoop! Och då får man upp alla ens warps som man kan åka till. Vilket det är nice. Svinbra. Så det är en portabel Warpstone. Ja, så man inte behöver sätta ut Warpstones överallt. Sen har vi också en Red Qatar. Och den har två lägen. Den har antingen Slay All Mode eller Slay Hostile Mode. Oj, här flög jag ner. Hej. Och den här är riktigt jävla OP. Ja, den är fruktansvärt OP. Förutom att den liksom kan one-shotta de flesta fiender bara så här när man slår, så har den här funktionen att när man trycker på en knapp, så nu har jag inga hostiles här kanske. Nej, det är nog dåligt, men är i grottan där? Ja, hemma. Men vi kan göra så här. Jag trycker på Slay All Mode. Om jag trycker på C nu, då dör allting runt omkring mig på ett slag. Allting dör. Det är jättesjukt. Ja, det är helt galet. Så tanken är ju att vi ska ner sen till slut till Warden och spöa på en och typ one-shotta Warden. Det ska vi kunna göra, tror jag. Ja, men först ska vi bygga det här. Jag har lite pipes, så kan jag trycka ut också. Nej, jag har inte det. Nej, då kanske jag kan inte ta ut kom på, men jag kan åka hem. Du kan få göra både item och fluid. Jajamän! Se om vi har några. Pipe. Fluid har vi där. Item har vi där. Hur många ska vi säga? Ska vi en stack var? Ja, två. Eller två stackar var det, okej. Ja, jag tror det kommer gå åt en del. Ja, it will go out. Som man säger. It will went out. ja, så som man säger. Järn. Oj, ja, det här, har vi, tror jag. Ja, vi har ju faktiskt det. Nu har jag glömt hur det funkar här. Ska vi se. Iron, där ja. Så tar vi några stackar och så slänger vi in det i smältaren. Och... så tar vi ut det så. Det går så jävla snabbt. Jag älskar Iron Furnaces. Så jävla fantastisk mod. De är trevliga. Ja. Särskilt när man uppgraderar till Netherite. Även ifall den drar asmycket ström så är den fett cool, ja. Ja, för det går så snabbt så det hinner ändå inte gå åt så mycket ström i alla fall. Nej. Där ska vi se vad vi kan göra. Så, då har vi två stackar med fluid. Och så ska vi ha itempipe också. Det var ju ett jobb där, ja. Just det. Jag är lite osäker på hur bra det här kommer att bli. Men jag tror att det kommer att bli superbra. Ja, jag litar på att det kommer att bli superbra. Ja, det ska du göra. Nu har jag som vi har. Nu har jag som vi har. Jo, men just det. Resin ska in i en tank av något slag, ja. Ja, i någon solidifier shotamojäng. Ja, det är bara trycka in direkt kanske. Om man... Om fractionating man inte still. Om man inte behöver en... en tank mellan för att det blir så mycket.
Nej, det tror jag inte. Det är långsam. Ja. Gör du stillen långsam, eller? Långsam, långsam. Nej, jag gör en drawer här nu. Då fixar jag med still. Upgrades. Då fixar jag stillen. Ho, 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 ho. Då fixar jag stillen. Ho, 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 ho. Pass stillen. Men lägg in där. Så. Gubbjävel. Ja, vad så. Fan vill han? Ja, vad vill han, gubbjävel? Men vad fan saknas det nu då? Vad fan? Jaha, det är invar gear. Men vad fan? Du håller på där uppe. Ja, så hade vi då samma. Då är jag där nere då. Vad i helskotta? Så, då har vi fracturing still. Då ska all fluid gå in i den då. Så ja. Köpla ut... här under hade du planerat tydligen med ja, fluid. Precis. Där, ja, exakt. Där tänkte jag att den kunde dra ut ja. Fluiden. Det blir illa bra. Fy fan vad jobbigt byggt. Ja, tack. Men det är så här man får göra. Ja, jag tror att det alltså... Egentligen hade man ju kunnat byggt den en bit upp i luften, men då hade man fått sätta dit dörten själv, för det skulle sitta trä runt överallt här. Ja, precis. Vi ser här då, kör vi en liten drag. Åh jävla, just det, jag måste ju pumpa ut också. Jag måste dra en pipe wrench på den här. Men den når jag väl? Du, ja, det ska du nog komma. Ja, jag når. Kan du kasta lite item? Item pipe? Item piper! Under item piper! Just det, så kan man se när man håller över där uppe kan man se ifall den är wrenchad, ja. För det står no upgrade, ja. Just det. Ja, precis. Dumt att jag gör det här nu och inte sen när jag kan göra alla samtidigt. Ja, är det verkligen dumt? Alltså det... Nej. Känns det dumt? Nej. Ja, det känns som att det här man ska göra en sak i taget. Nu gör jag två saker i taget. Ja, men det tror jag är bra. Du tror att det är bra, ja? Ja. Ja, kör vi på det. Jag litar på du. Ja, det ska du göra. Det här har man ju varit med om förut. Och kör vi här under. Så de här kommer bli ganska bra ändå. De här är typ som de här från den här dryga modden som vi aldrig vill använda. Japp. Som suger ut grejer ur träd. Bara att den här drar ingen ström. Nej, precis. Så den är ju, på det sättet så är den väldans trevlig. På det sättet är ju Thermal Series en av de bättre maskinmoddarna. För att de ja, den är nice. Den är enkel att använda och de gör nytta. Oftast. Ja, oftast. Men pipa då? Så... Så nu lägger jag in bone meal i den här, för att om den använder bone meal så blir den bättre. Åh! Oh! Den blir snabbare. Det är ju jätteologiskt. Ja, är det verkligen det? Men bone meal menar för att det ska växa upp. Ja, det så är sanningen. Ja, oj, nu tog jag bort det. Så, nu. Det, nej, men vad fan? Där, så. Så får det här bara stå här och bara må bra sen. Ja. Jag tror jag har kirrat varenda jävel här, va? Har du kirrat? Ja, jag har kirrat varenda jävel här. Så drar vi ut den... Ja, du har gjort ett hål här, ja. Så vi bara kör ut så. Och så sätter vi fracturing still på den. Den här behöver el, däremot. Den behöver el, ja. Men då kan jag göra typ ett vindkraftverk bara. Det borde ju räcka. Ja, den där tror jag inte ska dra så mycket. Kan ta en här uppifrån, kanske. Nej, det ser för fint ut. Ja, vi kanske har någon till övers. Ja, wind. Ja, vi hade precis en. Det blir fan, nu ska inte jag vara sån, men vi behöver flytta pipesen lite. Ja, kör hårt. Vill du ner ett steg, eller? Ja, jag måste ha jord här. Ja, du måste ha... Ja. Så du måste ner ett steg. Ja, men vi fixar det. Åh, jäklar. Ja, så kan man ju göra i och för sig. Ja, det här var drygt. Det blir natt också. Ja, det var ju inte vad vi hade planerat. Nej, det var jätteotrevligt. Jag kan sticka och sova lite. Ja, och det räcker med ett vindkraftverk. Den är ju, det blir ju en ganska långsam grej det här, så det kanske räcker. Ja, precis. Nu har vi visserligen 16 stycken, så jag vet inte riktigt hur långsam det blir. Men vi kan ju prova med en, så får vi se. Ja. Funkar det så funkar det. Då trycker vi ut lite sån här igen då, och så kör vi en... wrench? Nej, men jag ska ju än ner ju. Nu gjorde jag samma misstag igen. Ja, det gjorde du faktiskt. Det är bara dra längs golvet först. Exakt.
och sen upp på varje. Ja. Fan, det här var drygt. Ja. Kan man inte använda building wand här? Nej, det går inte. Nej. Jo, men building gadgets borde gå till den här. Ja, det borde funka. Om man vill dra en hel rad så, ja. Ja, visst. Det ja, faktiskt. Det ska vi. Oj. Nej, men nu kommer jag inte upp här i så. Det ser väldigt bra ut det här. Ser det väldigt bra ut, eller vad? Ja, tycker jag. Spännande avsnitt, man lägger rör. Ja. Jo, men det här är... Alltså, det kommer ju bli otroligt. Nej, nu bygger jag igen. Vi måste ju wrencha dem. Ja, precis. Och de har inte åkt upp än heller. Jag har inte placerat dem upp i... Ja, just det. I tjuttablängeden. Orkar du wrencha, eller? Ja, jag kan wrencha alla. Ja, då håller jag på och trycker upp dem här i anus på de här plocken. Ja, ja. Rätt upp i... Storuman. Ja, i svinkten. I svinkten, det är ett bra ord tycker ja, jag. Ja, det är det. Funkar det på svenska? Svinkten, ja. Ja, det tror jag. Jag tänker så. Bara på svinksen. Ja, den hade nog en fin svinkter. Ja, den måste ju ha en. Ja, det tror jag. Jag menar, det är ju en katt. Ja, just det, precis. Och en katt bakifrån har man ju sett. Många gånger. Ja. Det är det sista du ser när du somnar. Ja, faktiskt. Nu ska vi bone meala upp träd här. Mm. Då fixar vi sapling och du sa att spruce var bra, eller? Ja, spruce ger mer än de andra. Ja, då tar vi spruce och så bone. Bone meal kan man inte... Jag... Nej. Så tänker jag omringa alla de här. All right. Ja, då börjar jag... Fan, det saknas ju dirt här ju. Alltså, jorda, vad fan? Ja, men vad fan tänkte du på då, va? Oj, va? Titta, vad snabb jag. Ja. Lägger tillbaka den. Så, då kör vi igen då. Så omringar och så boomilar upp skiten. Ja, jag får inte boomila däremot. Nej, för det är väl det som sitter i vägen, kanske. Kan man... jag tänker på rören sitter i vägen, kanske. Ja, kanske. Jag kan prova att ta bort dem en gång, får vi se. Ja. Man kan sätta dit dem. Ja. Precis. Man kan sätta dit dem efteråt då. Ja, just det. För den tar inte bort loggen. Nej. Gör vi så här. Ja. Så. Finns det inget så här magiskt som man kan bonemila med? Jag vet att det finns i Ars Nivå i alla fall. Men finns det någon verktyg som man bonemila med? Jag vet inte. Typ vattenkanna. Som bara kan gå här då. Ja, precis. Watering. Det finns en från Thermal Cultivation. Improves plant growth using water. Koppar och bucket. Jag undrar om det funkar på saplings. Jag tänker att det kanske blir en liten radie. Mm, ja. Runt så. Testar där och så får vi väl... Det gick jättebra när man tog bort pipesen. Ja. Fan vad nice. Ja. Nu är den fylld med vatten här. Är den här bra eller? Nu testar vi. Nu vattnar vi. Ja, det är bara att prova. Är det? Ja, men det här var bra. Det ser bra ut. Den vattnas, fast nu måste jag fylla på vatten igen. Så nu... Ja, det hade jag ju bredvid här. Då kan du fylla din ryggsäck med vatten kanske. Ja, det skulle man kunna göra. I en tank. Det går inte att... Där. Nej, det gick fan snabbare att bonemila. Jag slänger ut den här kan dra åt helvete. Ja, och bone meal har vi ju. Ja, det har vi. Nu är jag här under. Jaha. Va? Det här är jättelångsamt va, när den väl kör igång. Ja, precis. Den går ju hela tiden så fort träden är uppväxt där. Ja, det är nice. Jag vet inte om det räcker med en, men det känns bättre att omringa den med träd. Ja, ser du att jag glider här under? Ja, det är ju jättebra ju. Suveränt. Man behöver ju inte bone meal, man kan ju bara låta det vara, men hur kul är det? Det är skittråkigt, man gråter. Ja, och då kan vi inte heller koppla in pipesen, för de får ju sätta dit efter allt har växt upp. Ja, just det. Så det är lite tråkigt att vänta på det. Men jag bone mealar upp det här och så tar vi och... Så får du sätta ut pipesen nu, eller? Ja, så fort vi har bone mealat upp allting. Ja. Hej. Hej, tjena! Här var det. Typer också här. Ja. Jättemysigt att krypa runt. Ja, men det funkar ganska bra att krypa. Ja. Här var en jävel som inte ville växa upp, ja. Jaha.
Och inte den här heller, för att det är löv i vägen. Ja, är det på grund av drawern ovanför? Ja, det är det nog. Ja. Det är en drawer ovanför. Ja, det är ju det. Men då behöver vi inte ha dem där då. 6000 bone meal leaf, så den vill jag inte ta bort. Nej, vi tar bort dem där. Så. Men då känns det som att... Ja, men det var lite kvar i alla fall. Ja, ja, lite var det allt kvar. Nu ska vi inte... Nu ska vi inte ropa hej igen. Nej, eller fuska här. Eller fuska. Säga, nej men nu är det färdigt och så är det inte det. Just det. Nej, de här rackarna vill inte det. Det är den där jäkla drawern. Ja, men vi skiter i den. Ja, det... Tre stycken gör väl ingenting för man saknar. Nej, det borde det väl inte göra. Nej. Kan man tycka i alla fall. Den fick jag inte heller köra upp. Den fick jag köra upp. Och den fick jag köra upp, men inte den där. Nej. Inte ut på havet. Nej, fy fasen. Nu ska vi se, nu har vi 47 miljoner i EMC igen. Ja, men det är bra. Det går så jävla snabbt det här. Vi mosade ut en hel del här när vi gjorde våra katarer. Ja. Då gick det faktiskt åt en del. Men det får man ju tillbaka liksom gratis, det är helt sjukt. Ja, precis. Det är bara vänta så får man ju det. Ja. Det är ju bara tiden man behöver. Sådär. Då var det en här kvar. Sen var det klart, tror jag. Och det är inte bara gratis. Vi behöver inte göra någonting heller. Nej, men jag tror vi behöver byta ut sen när vi har quarryat allt. Aj. Då måste vi liksom gå och flytta. Ja, just det. Jag hade ju glömt att vi hade quarry. Ja, det är den som ger jävligt mycket också. Men vi ska ju fixa mobfarm också här. Det är ju därför vi gör det här. Ja, precis. Det här kommer att uppgradera mobfarmen så det går snabbare. Det kommer spruta ut. Sen hade du någon idé med en klocka också. Mm, precis. Då kommer det till den andra mobfarmen. Då är det egentligen bara att sätta observers bredvid varann. Som klickar jag till den. Ja, det finns en klocka. Ja, ah, okej. Okay. Ett klockblock. Nu ska vi ner i... Nu måste vi ju göra hål ner på varje här. Ja. Ska vi bara hitta dem? Kommer! Hohoho. Kan vi bara lokalisera en så är det lugnt. För sen... Vi måste ha maskinerna, vad säger du? Ja, precis. Vi måste komma åt maskinerna så vi kan sätta dit... Fyra hinkar resten har vi fått ihop. Ja, ser du vilken koordinat du tittar på när du ser den så kan jag bara hugga den ner. Det bör vara... Vänta, stå kvar där. Ja, visst det är det. Det bör vara där du är nu. Ja, jag tänkte det. Oh. Jajamän! Och sen är det tre emellan sen. Ja, sure. En, två, tre och så där då. Så då var det ju ganska rätt ändå. Ja. Så. Kan man ta bort alla löv eller? Nej. Jag tror löven måste vara kvar. Ja. För de är i receptet så är det löv. Sen måste vi... Ja. Sen när vi ska sätta i pipes här, då får vi sätta dit en pipe och sen får vi wrencha den direkt, för annars kommer vi inte komma åt den. Vilket jävla äventyr det här blev. Jag trodde inte det skulle vara ett stort projekt. Nej, det vart... det är väl... Oftast så kanske man inte gör så här många, men... Men fan, orkar vänta. Bubbit. Det gör man ju inte. Nej. En, två, en, två, tre, där. Det var jättesvårt att pipa den här. En, två... Tre, där. Det är liksom en halv pixel att trycka på för att lyckas pipa den. Oha! Ja, prova en får du se. Du måste ju pipa på sidan av den. Ich habe keine pipen. Du har inte pipe. Nej, keine. Jag har keine här. Keine, keine. Här har du keine. Det här var keine. Okej, okay, så du säger att det är ett problem att pipa. Nej, det går. Men det var menar bara du rensa? Ja, precis. Rensa, ja. Det var lite pillrigt där. Ja, det förstår jag. Det måste det vara. Så, och så får man gå in till kanten. Nej, men det är inte bara att... Nej, det är nog inte, kanske. Nej, man måste komma ta på sidan där, ja. Oh, nej, nej, vänta! Nej! Dum snut. Vi ska ju inte... Du pipar ju i andra änden, för fan. Ja! Vi behövde inte gjort hål då? Jo, men vi behöver inte wrencha den. Det gör vi ju i drawern. Det ska ju in saker i de här, inte ut. Ja. Det ska inte ut från dem. Nej, det ska nej, in precis. Saker. Aha. Ja,
ifrån den där, så vi behöver inte wrencha. Nej, kör vi på det här. Det var ju trevligt att jag kom på det. Ja, det var jättemysigt. Ja, vad bra gjort av mig ändå. Ska vi med de här då, typ dit? För det här gör ju då så att den blir, så den blir snabbare. Ja. Hur mycket snabbare sen vet jag inte, men snabbare blir det i alla fall. Det var lite drygt att bygga upp de här. Man hörde en skift och så. Ja, ja, precis. Man fastnar på väggen också, märkte jag. Det är så jävla mörkt. Ja, jag går och, ja, jag går och slipa lite. Jag håller på nu. Jag har alltså, du också. Vad fan? Portabel säng har jag. Ja, oh, coolt. Ja, oh, så jävla frönt. Frövig. Frövig. Frönt i frövig. Ja, du frönt i frövig. FF. Ja, precis. FF. Här. Ja, men det här blir bra. Det här blir bra. Och man måste ha så här många för att det ska vara liksom snabbt. Ja, precis. Men man behöver ju bara en egentligen. Ja. Men du, så länge orkar inte vi vänta. Nej, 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 nej! För det går åt rätt många såna här rosin, nämligen. Ja, precis. Nu hade jag slipper pipes. Ska jag fixa mer, eller? Ja, det får du nog faktiskt göra. Ja, gör det. Jag hörde att det går åt 1,5 stack rosin per spawner. Jag hörde att det gick åt 1,5 plus en stack. 1,5 plus en. Vi har fått det hörde jag. 10 stycken har vi fått. Okej. Okay. Och vi har 3 spawners, va? Nej. Ursäkta mig. Jag ska se. Jag tror jag petar in en till nu. Ska se. Vi har 3 spawners. Det är helt korrekt. Vi har 3. Då behöver vi 4,5 stack ungefär då. Ja. Vilket minne. Och vi har 10 stycken pluppar. Ja. Så att det går åt att ha så här många. Vi ser vart det saknas. I hörnan där. Där saknas det. Ja, här saknas det också, ser jag. Ja, det var det där det tog slut för mig, tror jag. Här var det en borta också, ja. Vilken maskin! Ja, vilken uppfinning! Ja, det här är uppfinningen. Nu har vi fått i alla, va? Nej, vi har bara inte gjort hål till alla. Jahas, queen. Jahas, queen. Så, där har du 3 till. Ja, jag ska bara ta bort den där. Och så gör vi så här. Men kom igen då. Min lilla fuling. Vart fan är... Här är en. Och där. Där nere. Se om det blir bra det här, men det tror jag räcker. Strömmen räcker. Ja, det var det jag tänkte, att de är ju ändå ganska långsamma. Ja. Det är den sista. Pop, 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 pop. There you go. Fasen vad nice. Nu det funkar det här. Det här var smuttigt. Okej, ska vi se. Och så åker det ditåt och så... Ja, vi har redan 16 rosin. Det var inte så långsam. Vi får ju olja i den här, men det får vi nog... kasta, tror jag. Slutar den funka när den blir full, eller? Jag skulle gissa på det. Och det gör man ingenting med, såg jag. Man kan använda det i en compression dynamo för att få ström. Den kanske kan driva sig själv. ja, precis. Ja, kanske faktiskt. Compression dynamo. Ja. En hink ger 100 000 RF. Men man använder ju inte något recept. Nej. Nej, precis. Det går att elda den. Det är väl det enda. Ja. Fan, värdelöst. Vi kan ju sätta en stor tank här. Bara spara den. Absolut. Har vi lagt in det? Inget i systemet. Ja, men det kan vi väl göra. Vi drar väl en tankpall så pipar ut och så får det bara vara där. Ja, vi har väl någon sån där stor tank. Sån 128 en jumbo, hinkars. Ja. Nå, en sån där annan. Du vet, sån där som man kan ha som hink. Ah, ja, thermal tank, ja. Ja, precis. Någon sån. Jag har en med vatten på mig, men jag tror inte. Men det får vi göra en bara. De är skitbilliga. Det är typ redstone och järn, tror jag. Ja, precis. Det är väl... advanced. Kan vi göra ett steg till? Nej. Nej. Det finns en advanced med lava här, men det tänker jag, det kan man ju behålla. Tills man hittar ett sätt att producera lava på. Reinforced alloy. Ja. Men jag kan sätta dit den här så länge. Jag måste titta hur det står till med kvarrit. Ja, just det.
Om jag kan spänna bågen här. Kvarry! Nu ska vi se, den här... kvarrar ju, precis. Not enough power, men då vet vi. Det är ju för liten. Ja, och sen har vi ju endcore med. Kvartsbjörn. Nej, nedcore menar jag ju. Precis. Break was cancelled. Det var den igen. Då måste man leta reda på nej. Vart det är en kista. Och den är någonstans där. Gjorde jag där. Där nere. Så någonstans här. Och nej, det är ju inne i kyrkan. Där kan vi ju inte ha sönder något. Nej. Ja, då är den rökt. Jag tror väl min sand där, va? Ja, om då inte kan vi kan, vi kan spränga, det gjorde jag ju sist. Alltså, gick det? Så man hittar någon bazooka. Så går det. Men när man åker in här. Kan vi släppa ner TNT? Det kan man nog göra kanske. Nej, för det är ju hela chunken man får den där grejen i. Ja, men fan TNT. Vi kan väl bygga? Bygga TNT? Nej, alltså vi kan ju bygga. Alltså vi kan sätta ut block. Ja. Det vill säga vi kan sätta ut TNT. Och tända den. Det kan man göra, Yoshi. Man kan bygga blockar, det är sant. Ja, det är bara att vi inte kan ha sönder något. TNT. Ta ut några stackar här då. Så tar vi... Men kommer inte den här att mina upp bara en mobfarm? Va? Vad sa du? Mobfarmen är... Den här mobfarmen vi har här, den är väl i... I den här nej, mining. Det är precis på kanten. Ja, så är det då. Ja. Ja, vad bra. Men om man gör så här. Vi sätter ut lite TNT här då. Ja. Och ser hur det här blir. Nu hör jag. Ha. Stefan, där hade man mining för tiga. Ja, precis. Men det är bara typ 9 sekunder någonting. Ja. Tillräckligt drygt. Det är det. Ja, jäkta du. Ser du det här? Det är ju mina hur mycket som helst. Ja, det är dirt här, just det. Ja, precis. Ja. Ja, spränga kan man ju göra i alla fall. Ja. Vet vi vart det är som den har stoppat? Ja, det vet vi. Det står en chunk. Jag tänkte om man bara kan släppa uppifrån, ner på den. Nej, du ser ju att det är chunken som har fastnat, inte koordinater. Nej, det är sant. Vart är den chunken då? Jag ska titta. Den är på level... Jo, den är på level 74 i och för sig. Chunk, det är jättehögt upp. Chunk 88. 74 det, är ju högst upp här. Ja. Det måste vara i någon av tornen. Ja. För de är på 74 nämligen. Ja, det, de precis. Är... Där måste det vara någonstans där du var, du är. Ja. Det är sant, för den har gått in där, ja. Just det. Ja, men det är nog sant. Men man spränger det uppifrån. Från ja, på taket. Fan. Jag kommer att spränga, det är kul. Ja, fan, kom och spräng. Det är DDG-action. Ja. Och nej, Alejs. Ja, jag såg det. Jag tänder eld på taket. Alej. Ja, men det händer ju sådär. Och sen om du bara släpper in. Om du spränger bort taket och sen släpper du in. För det är fullt med kister på våningen under. Just det. Och då blir jag död om jag ställer mig bland TNT. Nej, det tror jag inte. Jag tror inte det heller. Skit, men faktiskt. Gud, vilken slem jag hade i halsen. Nu låter du som jag alltid. Ja, exakt. Växspåner, jag tar med den. Det kan du nog inte. Nej, det kan jag nog inte dig. Om du inte vill stå jättelänge och hugga. Fast jag tror inte vi vill ha en växspåner. Nej, det vill vi inte. Vi kan liksom inte containa dem på något sätt. Rakt ner på golvet där är det fullt med kister. Ja, jag tror inte vi kan spränga dem komma på, för de är ju så här... Jo, det kunde vi. Nu minar det. Jag sa att det kom jord där. Då tittar jag de andra tonerna också då, om vi kan ta sönder. Ja, för det lär ju vara... kister i alla. Ja. Vi borde ju ha öppnat dem innan. Nej, men det finns inte så kul i de här, tror jag. Nej, det gjorde faktiskt inte det. Jag tänkte att det skulle vara jättehäftiga grejer här eftersom det är så pass jobbigt ställe. Ja, precis. Tar vi lite TNT här. Så, det är kul om man kan EMC TNT. Ja, precis. Så drar vi ner TNT här. Ska vi se här då. Du kan lägga det direkt på lådan om du vill.
Ja, det kan man ju också göra. Fast det är inte lika coolt. Kan du spränga de här spånrarna? Det borde jag väl kunna göra. För de är ju skitjobbiga. Ja, men det tror jag. Du jävlar. Nej. Just det, fel knapp. Vad är det som sitter i mitten här då? Den dreadlamp. Torchmaster. Ja, det är jag som har satt den där. Är det som får bort spåns eller? Ja, precis. Men det funkade inte här. Nej, okej. Det var ju bra med den här specialknappen med kataren. Och de här. Ja, just det. Det måste jag testa. Se. Det var väldigt smidigt. Så, nu är kister borta. Men det är ju kister nedanför också, ja. På våningen under? Ja. Ja, det var det. En jävel. Men vi gör så här, vi plockar lite kister off-cam nu och så ses vi i ett annat avsnitt helt enkelt. Ja. Ska vi gå till Tricky Trials tänkte vi. Då ska vi försöka få såna här blåsjobb. Nej, blåsgubbar. Ja, som ska jobba. Ja, exakt. De ska göra så våran spåne blir ännu snabbare. Blåsjobbsgubbar. Ja, precis. Ses imorgon, hej då! Hej då!